Här har vi en som häller upp kaffe i ett rum där temperaturen är 20 grader. Och jag ska bestämma i A temperaturen hos kaffet när man startar sin mätning. Så då skriver jag A här. Och jag skriver den här funktionen då som en exponentialfunktion. T av T är lika med 95 multiplicerat med E upphöjt till minus 0,039 T. Och om jag har precis startat min mätning så är T lika med 0. Och då får jag ju 0 här uppe. Och då får jag ju minus 0,039 multiplicerat med 0 som är 0. Så jag får E upphöjt till 0 som är 1. Och alltså får jag startvärdet 95 grader. Och det här är ju en exponentialfunktion. Och då har du alltid den här konstanten här. Det här är alltid startvärdet. När t är lika med 0. Så jag behöver egentligen inte göra den här beräkningen, men för att vara tydlig så kan jag beräkna t av 0 som 95 multiplicerat med e minus 0,039 multiplicerat med 0 som är lika med 95 multiplicerat med e upphöjt till 0 som är lika med 95 grader Celsius. Så i A så är svaret 95 grader Celsius. Sådär. I B så ska jag beräkna hur många procent temperaturen hos kaffet minskar per minut. Och det här, den här exponentialfunktionen här, det är ju någonting som är på, i formen kax. Alltså kaxformen. Alla exponentialfunktioner kan man skriva som en kaxformel. Så y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Där det här a är förändringsfaktorn. Och det där är mitt startvärde. Så här har jag ju den här stora t av t är lika med 95 e upphöjt till minus 0,039 t. Den här kan man skriva om som 95 parentes e upphöjt till minus 0,039 slut parentes upphöjt till t. Så det här är min förändringsfaktor. Så det jag gör då är att jag beräknar hur stort är 0 e upphöjt till minus 0,039. Så jag tar e upphöjt till minus 0,039. Och det här är detsamma som 0,96. 0,96175. Så det här är min förändringsfaktor. Och tar jag då min förändringsfaktor, 0,96175, drar bort 1, så får jag min procentuella ökning eller minskning, och det här blir minus, så det är en minskning, 0,038. Gör jag om det här till procent så blir det här minus 3,8%. Så med hur många procent minskar temperaturen, så svar temperaturen minskar med 3,8% per minut. Sådär. Så då har vi C-uppgiften då. Och här har vi då att modellen stämmer väl överens med verkligheten i början. Utvärdera hur väl hennes modell stämmer överens med verkligheten över tiden. Den här exponentialfunktionen t av t lika med 95 e upphöjt till minus 0,039 t är avtagande. Och när t blir stort närmar sig
stora T av T, alltså den här funktionen, närmar sig 0. Så här. Detta stämmer inte överens med verkligheten, eftersom rummet som kaffet finns i har temperaturen 20 grader Celsius. Om modellen skulle stämma överens med verkligheten, borde stora T av T närma sig 20 grader Celsius istället för istället för 0 grader Celsius. 0 grader Celsius som funktionen gör nu. Så där. Och om man vill så kan man ju också visa med några exempel. Man kan räkna till exempel T av 20 minuter, T av 100 minuter, T av 400 minuter och T av 1000 minuter och visa på vad som händer med den här funktionen när tiden blir större. Och till sist kommer man att se att man får ett värde här som är under 20 grader. Så med fördel så gör man även något sånt här exempel och kompletterar sin lösning med. Men jag tänkte inte göra mina beräkningar nu. Och ofta när man löser de här uppgifterna så ska man vara så tydlig som möjligt och utvärdera så noggrant som man bara kan det här, den här frågan, för att få framförallt den här poängen. Den där A-poängen där.